I tusentals år ökade världens befolkning knappt alls. Kvinnorna fick många barn, men de som dog var fler än de som överlevde. Men från 1800-talet kom medicin. Barnadödligheten minskade och befolkningen började öka. Kulmen på befolkningsökningen nåddes på 1960-talet. Då ökade jordens folkmängd med drygt 2% per år. När familjer insåg att deras barn skulle överleva minskade de antalet barn. Nu är ökningstakten ungefär hälften så hög som för 50 år sedan. Idag föds i genomsnitt i världen 2,4 barn per kvinna. Antalet barn har slutat öka. Ändå kommer vi att bli 3 eller 4 miljarder människor till. Och det beror framförallt på en oundviklig påfyllning av antalet vuxna när de stora kullar som redan fötts växer upp. Afrika söder om Sahara är den enda region där ökningstakten fortfarande är hög. 3/4 av den återstående folkökningen det här seklet kommer att bestå av afrikaner.